Föreställ dig att du vill säga något på svenska. Du vet precis vad du menar. Men i ditt huvud finns allt på ditt modersmål. Hur slutar du tänka på ditt modersmål när du inte vill? Hej, alla som lär er svenska. Vår podd hjälper er att förstå enkla samtal på svenska. Vi talar långsamt, tydligt och med korta meningar. Precis, och idag har vi valt ett spännande ämne. Erik, kan du säga vad det handlar om? Idag pratar vi om hur man lär sig att tänka direkt på svenska. Många översätter i huvudet, det gör talet långsamt och svårt. Vi vill visa sätt att stoppa den vanan. Det låter perfekt, för jag tänker ofta först på engelska. Min tunga väntar medan min hjärna söker ord. Jag hoppas dina tips hjälper mig och våra lyssnare. Jag är säker på att de kommer att hjälpa. Ämnet är viktigt idag, eftersom människor över hela världen lär sig svenska. Många behöver svenska för jobb, resor eller vänner. Ju snabbare man tänker, desto friare talar man. Det stämmer helt. Men är det verkligen möjligt att stänga av modersmålet i huvudet? Ja, det är möjligt, men det kräver övning och tålamod. I huvuddelen vill jag ge 5 tydliga tips. Varje tips är enkelt, logiskt och kan användas direkt. Det låter super. Jag kommer att ställa många frågor, ingen fara. Våra lyssnare kan också skicka egna frågor. Bra idé! Kära vänner, skriv till oss om ni har erfarenheter. Kanske tar vi upp era tankar i ett senare avsnitt. Erik, innan vi går vidare, kan du kort förklara uttrycket tänka på svenska? Gärna. Att tänka på svenska betyder att dina inre ord är svenska. Du bildar meningar, ställer frågor och kommenterar allt utan översättning. Det känns främmande först, men blir snart naturligt. Okej, det är klart. Jag är nyfiken på din metod. Kanske överraskar några tips mig. Jag hoppas det. Men låt oss först göra en liten plan så att ingen tappar bort sig. Vi nämner ämnet, talar om mål och startar sedan med tips 1. Låter strukturerat. Jag är redo. Och jag tror våra nybörjare också är redo. Perfekt, då kör vi. I nästa avsnitt pratar vi om vårt gemensamma mål. Vi hörs snart. Jag hämtar snabbt en klunk vatten, sedan fortsätter vi. Bra idé, vätska håller hjärnan pigg. Vi hörs snart, kära lyssnare. Så, Lina, vårt första gemensamma mål idag är klarhet. Alla lyssnare ska förstå varför det är så viktigt att tänka på svenska. Klarhet låter bra. Jag märker ofta att jag har en idé, men hittar inga passande ord. Just det stoppar flödet. Vårt andra mål är lugn. Om du förblir lugn kan hjärnan snabbare skapa nya mönster. Jag ska försöka hålla mig avslappnad. Har du ett litet tips för det? Ja, snart kommer tips 1, men först ritar vi en tydlig bild. Föreställ dig att svenska är ett mysigt rum. Du öppnar dörren och lämnar modersmålet utanför. Den bilden gillar jag. Jag ser en fåtölj, böcker och en lampa. Perfekt. Nu går vi in i rummet tillsammans. Och här kommer tips 1. Använd korta självsamtal. Självsamtal? Ja. Prata tyst eller i huvudet om det du gör just nu. Till exempel, jag öppnar fönstret, nu kommer frisk luft. Det låter enkelt. Precis. Enkelt är bra.
Viktigt är att du inte översätter i tanken. Säg inte först window och sök sedan det svenska ordet. Förstått. Men om rätt ord fattas, Då beskriver du det. Säg till exempel den glasgrejen att titta igenom istället för fönster. Så stannar du i svenskan och undviker en stoppskylt i huvudet. det är roligt men hjälpsamt. Jag tror våra lyssnare kan prova direkt. Absolut. Vänner, testa nu med ett föremål på ert bord. Beskriv det utan att översätta. Jag ser min kopp. Den är blå, stor och full av kaffe. Perfekt, just så. Tips 2 kommer strax, men först en kort notis om regelbundenhet. Regelbundenhet är alltid mitt problem. Jag vet. Sätt 3 fasta tillfällen om dagen för minisjälvsamtal. Morgon, middag och kväll är klassiskt. Ställ alarmet tills det blir vana. Jag älskar tydliga planer. Jag ska använda alarmet i mobilen. Mycket bra. Nu till tips 2. Använd visuella lappar. Lappar? Ja, skriv enkla svenska ord på små lappar. Sätt dem på saker i din lägenhet. Varje gång du går förbi läser hjärnan ordet. Jag känner igen det från barn som sätter dörr eller stol överallt. Precis. Det funkar också för vuxna. Du ser ordet 100 gånger och till slut tänker du inte på översättningen. Jag gillar idén. Mitt kök blir alltså snart ett litet lexikon. Härligt. Ett tips. Byt lapparna varannan vecka. Då förblir hjärnan nyfiken. Låter logiskt. Vad om gäster tycker lapparna är konstiga? Då förklarar du stolt att du tränar svenska. Kanske lär de sig med dig. Haha, bra idé. Så, vi har självsamtal och etiketter. Jag känner mig redan mer motiverad. Det gläder mig. Innan vi presenterar tips 3 vill jag göra en liten övning. Åh, kul! Vilken övning! Vi beskriver stunden tillsammans utan att tänka på engelska. Jag börjar. Jag sitter, jag pratar, jag andas lugnt. Jag lyssnar, jag nickar, jag håller min kopp. Mycket bra, det var övningen. Märker ni, kära lyssnare, hur enkelt det kan vara? Jag märker det nu starkare än innan. Toppen! Om några minuter presenterar vi tips 3. Men först andas vi djupt. Bra idé, ett djupt andetag hjälper alltid. Okej, andas in, andas ut. Och snart fortsätter vi med fler praktiska knep. Jag är redo och våra lyssnare säkert också. Fantastiskt. Häng kvar, nästa verktyg använder musik och är roligt. Oh, det låter spännande, Erik! Ja, men mer om det strax. Kort paus i huvudet, ingen engelska. Jag försöker verkligen. Jag räknar nu tyst på svenska. 1, 2, 3. Perfekt. Där slutar vår lilla måldel. I nästa del så går vi djupare in i metoderna. Jag ser fram emot det. Vi hörs snart, kära lärvänner. Vi hörs snart! Använd pausen till att titta på ett föremål och beskriva det tyst, helt på svenska. Kanske beskriver ni er mobil, er penna eller er nyckel. Så börjar ert svenska tänkande. Välkommen tillbaka, Lina. Och välkommen tillbaka, kära lyssnare. Hej igen! Jag är redo för tips 3. Super! Tips 3 använder musik. Lyssna varje dag på en svensk låt. Välj enkla texter, kanske barnvisor eller långsam pop.
Varför hjälper musik när man tänker? Musik upprepar ord rytmiskt. Din hjärna sparar melodi och ljud tillsammans. Så minns du fraser utan medvetet plugg. Det låter logiskt. Har du ett exempel? Ja. Ta sången God morgon, soliga dag. Refräng. Jag stiger upp. Jag skrattar högt. Sjung högt med. Du tänker inte på översättning, bara på ljud. Jag förstår. Jag kan sjunga medan jag lagar mat. Precis. Efter några dagar dyker raderna plötsligt upp i huvudet. Då tänker jag automatiskt på svenska. Rätt. Ett annat knep. Läs texten högt en gång. Du fokuserar på uttal, inte på grammatik. Okej, det kan jag göra direkt. Bra. Nu tips 4. Shadowing. Shadowing låter hemligt. Det betyder att härma. Du hör en kort ljudfil och säger genast efter. Du kopierar ton, rytm och betoning. Hur lång ska ljudfilen vara? I början bara 10 sekunder. En kort mening räcker. Till exempel. Jag går idag till parken. Alltså hör jag meningen och säger den direkt? Ja, utan paus. Du använder samma tonfall. Jag är rädd att göra fel. Fel är okej. Flödet är viktigast. Perfektion kommer senare. Bra, det ska jag prova. Ett tips. Spela in dig med mobilen. Då hör du din röst och kan ändra små saker. Det låter hjälpsamt, även om jag tycker rösten är konstig. Det tycker alla först. Sen blir det normalt. Hur ofta ska jag öva shadowing? 3 gånger i veckan, 5 minuter per pass. Kort och fokuserat. Okej, det är genomförbart. Nu till tips 5. Tankedagbok. En dagbok skriver man väl, eller hur? Ja, men här skriver vi bara nyckelord. Målet är att snabbt notera tankar på svenska. Hur ser en sida ut? Överst datumet. Under noterar du situationer, till exempel matbutik, letade grönsaker. Bredvid skriver du den inre meningen på svenska. Var finns tomaterna? Alltså inga långa texter, bara korta tankar. Precis. Så tränar du snabb formulering. Jag tror det hjälper mig att tänka klarare. Och efter en vecka läser du allt högt. Det repeterar ord. Smart. Jag ser mönster och hittar luckor. Om ord saknas, slå upp dem och skriv till. Så växer mitt ordförråd målmedvetet. Rätt. Och eftersom det är dina egna tankar stannar de längre. Erik, får jag en fråga däremellan? Självklart. Hur kombinerar jag musik, shadowing och dagbok utan att bli stressad? Bra fråga. Måndag musik, onsdag shadowing, fredag dagboken högt. Däremellan korta självsamtal och lappar som vi pratade om tidigare. Alltså en veckoplan. Ja. En tydlig plan minskar stress. Och om någon har mindre tid? Då väljer man bara 2 metoder. Kvalitet före kvantitet. Det känns lättare. Kan man öva med vänner? Absolut. Träffas online eller i parken. Välj ett ämne. Prata 5 minuter bara svenska. Om någon halkar över till engelska, Då skrattar ni kort och går tillbaka till svenskan. så blir det vänligt och effektivt. Exakt. Och ni peppar varandra.
Jag har en idé för våra lyssnare. Kanske kan de skicka sin veckoplan till oss. Toppen idé. Vi läser gärna hur ni övar. Och vi ger feedback i ett senare avsnitt. Perfekt. En sak till. Använd era hobbyer. Läs ett kort recept om du gillar matlagning. Eller titta på en svensk rittutorial online. Så kopplar man glädje till lärande. Precis. Hjärnan älskar ämnen som ger lust. Jag ska söka en svensk bakvideo. Härligt. Och glöm inte att prata högt med. Jag pratar då med min kaka. Låter kul. Humor hjälper alltid. Skratt slappnar av tungan. Erik, jag känner mig väldigt motiverad nu. Det är målet. Motivation håller rutinen levande. Du har förklarat mycket. Kan du lista de 3 nya tipsen kort? Gärna. 1. Sjung med musik. 2. Shadowing. 3. Tankedagbok. Tack, det är tydligt. Senare visar vi hur man mäter framsteg. Spännande. Men först tar vi en klunk vatten. Bra idé. Vätska först. Vi hörs snart, kära lärvänner. Häng kvar och tänk vidare på svenska. Så, Lina, nu pratar vi om hur man mäter framsteg. Det väntar jag på. Jag vill se om jobbet lönar sig. Första förslag. Spela in en kort video på svenska varje vecka. En video? Jag känner mig lite osäker framför kameran. Jag förstår. Men videon är privat. Du hör dig själv och ser dina gester. Okej, det låter möjligt. Hur lång ska videon vara? Bara 1 minut. Presentera dig och berätta vad du gjort idag. 1 minut klarar jag. Sedan jämför jag gamla och nya klipp. Precis. Du märker mer flyt och färre pauser. Och om jag knappt ser framsteg blir jag frustrerad. Titta då noggrannare. Kanske är uttalet klarare eller hittar du ord snabbare. Sant. Små steg räknas också. Andra förslag. En vän-timer. Vad är det? Träffa en språkpartner och ställ en timer på 5 minuter. Så länge timern går pratar ni bara svenska. Om någon talar engelska. Då finns ett roligt strafford. Den andra säger högt köttbulle. Haha, det lättar stämningen. Efter 3 veckor höjer ni till 8 minuter, sedan 10. Så ser jag min uthållighet växa. Precis. Tredje förslag. Färgmarkera din orddagbok. Menar du tankedagboken? Ja. Markera nya ord gult, upprepade orange och säkra grönt. Då ser jag många gröna ord och vet att jag tänker snabbare. Rätt. Visuella framgångar motiverar mycket. Erik, jag märker att alla tips är enkla men konsekventa. Enkelhet slår komplexitet, särskilt i början. Finns det ett tips du själv använder varje dag? Ja, jag kommenterar min omgivning högt när jag går ensam. Till exempel. Molnen är grå. Jag känner doften av nybakat bröd. Det gör jag på promenaden idag. Mycket bra. En sak till om känslor. Åh, spännande. Många låser sig på grund av rädsla för fel. Det känner jag igen. Ett fel känns som ett stopptecken. Tips mot det. Säg genast vidare i huvudet och säg nästa mening. Ett mentalt klick, sedan går det vidare. Just det. Inga inre domar, bara fortsättning. Det påminner mig om cykling. Man faller, reser sig, cyklar vidare. Fin bild. Språk är också balans och rörelse. Erik, har du någon gång gett upp för att det var svårt? Ja,
När jag lärde mig franska. Jag pausade i 3 månader. Hur startade du om? Jag lyssnade dagligen på fransk komedi. Skratt löste blockeringen. Alltså humor istället för press. Precis. För svenskstuderande gäller samma sak. Sök roliga källor. Jag gillar korta sketcher. De är tydliga och roliga. Perfekt. Sätt svensk text, inte engelsk. Då stannar hjärnan i det svenska rummet. Fint att du fortfarande använder bilden. Det hjälper verkligen att stänga dörren mentalt. Låt oss nu se tillsammans vad vi båda upplever. Gärna. Jag har lärt mig idag att små ritualer är starka. Och jag ser att bra frågor klargör lärandet. Våra lyssnare märker kanske att vi också fortfarande lär oss. Absolut. Lärare och elever flyter ofta ihop. Jag vill testa en sak. Timern sätter jag imorgon bitti. Skriv då till mig om ordet köttbulle dök upp. Det ska jag. Jag är säker på att du stannar 5 minuter på svenska. Jag gör mitt bästa. En sak till. Fira framgångar högt. Hur menar du? Säg högt. Jippi, det flöt när en mening går bra. Låter fånigt, men glädje fastnar i minnet. Precis. Hjärnan älskar dopamin. Erik, vilket är ditt nuvarande favoritord på svenska? Smultronställe. Det låter mjukt och glimrar i huvudet. Fint. Mitt är fika. Det känns varmt. Båda orden ger en positiv känsla. Kanske ber vi våra lyssnare dela sitt favoritord. Bra idé. Skriv ert ord och varför ni gillar det. Så bygger vi ett litet ordgalleri. Precis, en vänlig samling för alla. Erik, jag känner att vi börjar nå slutet. Ja, vi har delat många tips och jämfört erfarenheter. Jag känner nu mer tillit att tänka direkt på svenska. Det gläder mig mycket. Ska vi göra ett sista minitest? Gärna. Beskriv i 3 meningar vad du ser. Jag ser min laptop, lampans ljus och ett anteckningsblock. Väldigt flytande, inget tvekan. Bra tecken. Tack. Jag översatte inte medvetet. Fantastiskt. Jag tror detta är ett bra tillfälle att sammanfatta. Ja, det låter som ett fint avslut. Toppen, gå då direkt vidare till sammanfattningen. Jag tycker det här är ett fint tillfälle att runda av. Ska jag kort sammanfatta vad vi talat om idag? Gärna, Lina. En sammanfattning hjälper våra lyssnare att behålla tipsen bättre. Först förklarade vi varför det är viktigt att tänka direkt på svenska. Att översätta tar tid, gör meningar långsamma och tar bort känslan för ljud. Tips 1 var korta självsamtal om vardagen. Helst 3 bestämda stunder varje dag. Tips 2 var färgglada lappar i hemmet så ögon och hjärna ser svenska ord hela tiden. Som tredje tips föreslog du musik. Att sjunga en enkel sång sparar melodi och ord tillsammans och ger bra humör. Fjärde tipset var shadowing. Vi hör en mening och säger den direkt för att träna rytm, betoning och uttal. Femte tipset var tankedagboken där vi snabbt antecknar nyckelord och läser dem högt senare. Sedan diskuterade vi sätt att mäta framsteg. Veckovisa 1-minutsvideor, vänd timern med ordet köttbulle och den färgade ordboken hjälper. Vi samlade också mentala knep som att släppa fel direkt, prata vidare och fira framgång högt. Humor, hobbyer och träning tillsammans höjer motivationen och hindrar tristess. Till sist sa vi att små regelbundna steg slår sällsynta maratonpass och att varje elev skapar egna ritualer. Sammanfattat. Svenskt tänkande börjar med enkla vanor, växer med glädje
och syns när vi mäter medvetet. Tack Lina, det var en underbar sammanfattning. Jag gillar att varje tips är litet men effektivt. Jag hoppas att våra lyssnare nu vågar gå in i sitt svenska rum och vandra runt. Var nyfiken, testa metoderna och se hur huvudet blir lättare varje dag. Ja, jag tror verkligen att små steg är nyckeln. Jag ska direkt efter inspelningen sätta lappar i köket och sjunga en sång i duschen. Kära lyssnare, om ni gör samma sak, skriv gärna vilket tips ni gillar bäst och varför. Vi läser varje meddelande med glädje. Precis, vi vill höra era historier. Kanske har ni redan en egen ritual som ni kan dela. Eller har ni en rolig köttbulle-anekdot från timmen? Skriv kort, långt, seriöst eller tokigt. Huvudsaken på svenska. Om ni vill, spela in er när ni sjunger eller gör shadowing och beskriv hur det känns. Era exempel inspirerar andra som lär sig. Innan vi säger hej, då vill jag tacka alla som lyssnat idag. Ni har gett tid, energi och gott humör. Och det visar äkta språkpassion. Jämför er inte för mycket med andra, utan fira varje egen framgång, hur liten den än är. Vi är stolta över er och ser fram emot att ha er i öronen nästa gång. Därmed säger vi hej då för idag. Fortsätt, var tålmodiga och njut av processen. Ju oftare ni tänker jag testar det här på svenska, desto naturligare känns det. Tack av hela hjärtat för att ni lyssnat och välkomna tillbaka i framtida avsnitt. Vi önskar er lycka till med tänkandet utan översättning. Glöm inte att ge er små belöningar. Kanske en kopp varm choklad efter varje övning eller en promenad när ni pratat 5 minuter flytande. Sådana gester säger till hjärnan, svenska betyder glädje. Då förblir ni motiverade länge och når era mål. Det fungerar ofta bättre än en torr grammatikregel.